Hej och välkomna till YouTube-kanalen Palmemordet. Jag tänkte tipsa om två sajter som jag använder när jag gör podcasten. Och de här sajterna är intressanta för att de har jättemycket material om Palmemordet. Så att för den som vill grotta ner sig i här så finns det oändligt mycket att göra. Annat än att läsa liksom Flashback-tråden med 10 000 inlägg. Lennart Remstams sida, lennartremstam.blogspot.se där i adressen. Jag lägger in den i länken också. Här finns det fantastiskt mycket saker och massor av förhör. Speciellt har han publicerat varenda förhör från Oxen. Och alla förhör med Christer Pettersson, alla förhör med hopp jag tror alla Roger Östlund-grejer Jag vill verkligen göra ett avsnitt om Roger Östlund och hans galna dag den 28 februari. 86 plus hans konstiga saker han säger i förhören innan han börjar prata om Christer Pettersson. För det är riktigt roligt. Till exempel när han ska anmäla polackerna som har tagit hans smörgås. Och när han hittar badr meinhof ligan En annan sida jag använder av är itdemokrati.nu. Den här sidan. Här finns alla ögonvittnesförhör. Det kan vara väldigt intressant att läsa. Det finns några extra också. Men det är ju 22 ögonvittnen om jag kommer ihåg rätt just nu. Men här finns alla förhören med alla ögonvittnen. Plus några till från mordnatten. Väldigt intressant läsning. Det finns också lite bonussaker, teorier om kulorna och så vidare. Lite förkastningar, olika spår. Att de inte tror på det. Och överlag en väldigt intressant sida. Så itdemokrati.nu och lennartremstam.bloggspot.se rekommenderas varmt för den som vill läsa mer om Palmemordet. Tack för att ni lyssnar.